Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Mitt i banan nummer 5, Rare Magic, som är på väg till ledning före 4, Salvator Mundi och 7, Kentucky River. Galopp för 9, Free Fall in LC. I första sväng så leder nummer 5, Rare Magic, före 4, Salvator Mundi. Utvändigt där finns 7, Kentucky River, i andra spår nummer 3, Sanchez Arras. Invändigt är också ett Always Sugar som sjätte häst, nummer 2, Honesty, som följs av 11, Equal to None. 500 meter är en 11,8. 5 Rare Magic med 7 Kentucky River på utsidan. Sedan 4 Salvator Mundi och nummer 3 Sanchez Arras. Tredje på invändigt 1 Always Sugar, i andra spår finns 2 Honesty. I fjärde par invändigt sedan 12 Solid Dansör har 11 Equal to None på utsidan. Sedan följer nummer 10 Unusual Face. 8 Luke Diablo. Nummer 6 Cash Online. 1000 meter, en 13,2. Nummer 5 Rare Magic har 7 Kentucky River på utsidan. Där bakom 4 Salvator Mundi och nummer 3 Sanchez Arras. Tredje par 1, Always Sugar, som utvändigt har 2, Honesty. Fjärde par invändigt nummer 12, Jolie Dansör, i andra spår 11, Equal to None. Sedan är det nummer 8, Luke Diablo, som har 10, Unusual Face på utsidan. Avslutar gör nummer 6, Cash Online. Ut på sista bortre långsidan med 5, Rare Magic och 7, Kentucky River. Före 4, Salvator Mundi och nummer 3, Sanchez Arras. Sedan är det 1, Always Sugar och 2, Honesty. Där bakom nummer 11, Equal to None. Ifrån kön försöker då via tredje spår 10 Unusual Face. På väg in i sista kurvan med 500 meter till mål. Nummer 5 Rare Magic och 7 Kentucky River. Före 4 Salvator Mundi och nummer 3 Sanchez Arras. Femte häst är nummer 2 Honesty. Sida vid sida drygt 300 meter från mål. Nummer 5 Rare Magic och 7 Kentucky River. Där bakom 4 Salvator Mundi. Sida vid sida in på upploppet kommer 5 Rare Magic, 7 Kentucky River. Invändigt 5 Rare Magic, på utsidan 7 Kentucky River. 5 Rare Magic, 7 Kentucky River, sida vid sida. Nu är det litet grepp i andra spår för nummer 7 Kentucky River. Nummer 7 Kentucky River. Diskvalificerad häst nummer 3, Sandsjöns Arras.